Ja, Lenita Lillich heter jag, idag 54 år. Jag var ju med i Sikta 1996. Då gjorde jag ju Alanis Morissette. Mm. Sjöng ett rockband. Mm. Då, som jag faktiskt fortfarande sjunger i. Mm. Och grabbarna i det bandet var helt galna i Alanis Morissette. Så via Bandit så hade de lyssnat på henne och blev helt begeistrade och tyckte att vi måste göra den här låten, den är så jävla bra. Mm. Jag visste inte alls vem det var. Nej. Så jag fick lyssna in mig och vi tyckte om den här låten då, som jag till slut framträdde med i Sikta. Mm. Kände du direkt när du testade sjungarna att om jag är rätt lik? Eller var det bara liksom... Röstmässigt så kände jag absolut. Det var lite maner jag fick lära mig som jag fortfarande har kvar. Mm. Faktiskt i min röst. Vad som var jobbigt det var ju att härma henne hur hon var på scen. Mm. För som sagt, jag hade inga referenspunkter. Det var inte som att hon var Tina Turner och man har liksom följt henne. Men då hade jag faktiskt hjälp av en kille som de hade skickat in för att hjälpa mig med det. Han lärde mig att hon gjorde någonting med sitt hår och han pratade såhär New York amerikanska, you know, she does like this thing with her hair, you know. Och jag tänkte, gud vad menar han? Och jag stod i logen och försökte öva då och se, men du kan gå. Är det så här hon gör? Kommer du ihåg de två dansarna som var med dig? Hörru du, jag kommer ihåg dem väldigt väl. Jag ska berätta en bakgrundshistoria till här som var lite kul. Som du verkar veta om. För du nickar. Ja. Det var ju två killar och en tjej. Och det handlar ju om ett kärleksdrama, så att det skulle ske i bakgrunden. Och varav den ena killen försöker få en och det funkar inte. Och så slängs hon fram och tillbaka. Första gången jag kom för att repa då, scenrepa, då står ju dansarna där på plats. Varav en av dem så känner jag ju igen. Och honom har jag jobbat med som reseledare sommaren innan då. Och han tittar på mig och frågar, vad gör du här? Och jag frågar, men vad gör du här? Jag ska dansa och jag ska sjunga. Så han var dansare till mig då, i bakgrunden. Mm. Det var jätteroligt. Thomas Levart heter han. Mm. Vill du vara tjejen där då kanske? Nej, vill inte alls det. Ja, men det är lite roligt att jag tror det är det enda numret där. Det är, alltså hon går väl ner för hela trappstegen där? Ja, ja, hon ramlar ju ner, hon rullar ju typ ner. Ja. Ser livsfarligt ut, hon var jätteduktig. Mm. Juryn har kommit till ett utslag. Det har varit svårt men vi har ändå lyckats. Och vinnaren får den här motiveringen från juryn. Vi var ju ett gäng som blev lite halvtajta, men han bodde ju ihop. I och med att vi alla var nerresta till Jonsered. Vi hade ju en som gjorde Julie Andrews. En tjej som jag tror var från Knivsta, möjligen Uppsala. Jo, så var det ju han från Linköping då. En liten knasig, jättemysig kille. Henrik Berg, som gjorde Paul Simon, som var skitbra. Jättehärligt nummer. Mm. Vet du vad han har tagit henne idag? För det vet jag. Jag kan säga dig att jag har sett honom på tv som nyhetsuppläsare. Har jag rätt då? Mm. Har han fortsatt med det? Jag blir jätteförvånad. Ja. Det är ju han nu. Mm. Så kände jag mig när jag såg honom. Vad gjorde du där? Dogs in the moonlight. Far away my welly door. Mr. Beer belly, get these mutts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. And if you be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you Betty, Betty when you call me, you can call me Al. Sen hade vi en kille till från Norrköping, Abbe. Mm. Och jag tror jag skrattade ner mig när jag fick höra att han skulle göra Ulf Lundell. Abbe med libanesisk bakgrund, bodde i Norrköping, satte liksom Ulf Lundell. Det var så fantastiskt kul. Det som var roligt också, det var att
Han var ganska mörkhårig. Och mycket liksom ögonbryn och hår och sådär. Så skulle vi få honom också försöka likna Ulf Lundell naturligtvis. Så jag tror att de fick bleka hans ögonbryn. Och innan liksom det allt var klart. Han såg ut som Hulken med sin peruk och så de här ögonbrynen vi hade. Jag trivs bäst i öppna landskap. Jag kommer faktiskt ihåg när jag såg den delfinalen när jag var liten. Jaha. Jag var hemma hos mormor och så röstade vi. Nej, jag gjorde det. På. Ja, vad roligt, vad roligt. Ja. Röstade ni på påsvärmen? Ja, ja det jag gjorde det. Men det är klart. Jag fick faktiskt möjlighet att göra en sån här skivstudio-gig också. Jag fick hjälpa en låtskrivare med. Han tyckte att han ville ha en liknande röst som Alanis. Till en låt som man ska presentera för en riktig artist. Mm. Ja. Så det var ett jobb jag fick göra då, tack vare det här.